Nästan all skogsmark i Sverige har brist på näringsämnet kväve. Kväve behövs för att skogarna ska kunna växa bra. Genom skogsgödsling, vilket innebär att man tillför kväve i en form som träden kan ta upp direkt, kan tillväxten öka. Skogsgödsling är det klart mest lönsamma sättet att skapa mer virke på kort sikt. En skog som gödslas med 150 kilo kväve per hektar kan få en tillväxtökning på upp till 20 kubikmeter per hektar. Det motsvarar en 10-15% ekonomisk avkastning per år, vilket är svårslaget i skogliga sammanhang. En ökad tillväxt är också positivt för klimatet, i och med att träd som växer bättre kan fånga upp mer koldioxid. Det brukar rekommenderas att utföra gödslingen cirka 10 år före slutavverkning. Då hinner skogen ta upp kvävet och utnyttja hela gödslingseffekten. Detta minskar också risken för att kvävet läcker ut i sjöar och vattendrag. Men gödsling lönas inte alltid. Är skogen luckig, innehåller mycket löv eller växer på förbördig eller mager mark kan gödslingen bli en förlustaffär. Det finns också skogar som inte bör gödslas av miljöskäl. Hur vet jag då om det är värt att gödsla min skog? På skogskunskap.se finns ett verktyg där du kan räkna på skogens virkesproduktion och lönsamhet efter skogsgödsling. Nu ska jag visa hur det funkar. Du går in på skogskunskap.se, väljer räkna med verktyg, skogsvård och gödslingskalkyl. Här fyller vi i län som i Gävleborg. Vi är inte kustnära så vi fyller inte i den rutan. Latituden är 62. Höjd över havet är 50 meter. Ståndortsindex är G24. Åldern är 70 år. Virkesförrådet är 250 skogskubikmeter per hektar. Medeldiametern är 26 cm. Kvaliteten är bra. Slutavverkningsåldern är 80 år. Gödslingskostnaden är 3000 kronor per hektar, precis som det står. Och gödselgivaren är 150 kilo per hektar. Spridningsmetod är helikopter. Och kalkylräntan 2%. Trädslagsblandningen består av 30% tallskog, 60% granskog och 10% löv. Vi låter verktyget skatta rotnetto. Och så klickar vi på beräkna. Här kan vi se att den här gödslingen förväntas öka volymen med 17,4 skogskubikmeter per hektar om 10 år gentemot om vi inte hade gödslat. Den här ökningen i volym motsvarar en diskonterad vinst på 2412 kronor per hektar och drygt 8% internränta, alltså förräntningen i procent av gödslingsinvesteringen. Gödslingskostnaden är dessutom avdragsgill. Om vi klickar på visa detaljer kan vi få fram en hel del ytterligare siffror om beståndet och se skillnad i resultat beroende på om vi väljer att gödsla eller inte. Här kan vi till exempel se att gödslingen också gav oss en något större andel timmer än om vi inte hade gödslat. Så, nu vet ni hur verktyget gödslingskalkyl fungerar. Lycka till med era framtida gödslingar!